Scratch är ett programmeringsverktyg för barn som är väldigt lätt att komma igång med. Du kan registrera dig och logga in för att kunna spara vad du har gjort. Men det går också bra att testa bara här och nu. Klicka på börja skapa så är du igång. Jag tar och stänger den här så länge. Vi kommer tillbaka till den sen. Det du kan börja med att kolla när du kommer in på Scratch, det är att du har allting på svenska här. Och har du det inte på svenska så klickar du på jordgloben och så kan du välja språk. I Scratch animerar du figurer som kallas för sprites. Det kommer alltid en katt till att börja med, men jag är trött på den så jag tar bort den och så väljer jag en annan här. Så jag tar och väljer en skalbagge, för den har jag inte hunnit bli trött på. Sen bygger man koden här och den byggs upp av de här som lite grann liknar legobitar. Och det första jag behöver göra det är att hitta en händelsebit. Och jag väljer den här, att när man klickar på den gröna flaggan så ska skalbaggen röra sig och jag tänker att den skulle kunna gå 30 steg. Och det funkar bra, men det blir ganska drygt att sitta här och klicka hela tiden. Jag plockar tillbaka skalbaggen och sen ska vi fixa så den går lite av sig själv. Så då hämtar jag en kontrollbit och väljer att skalbaggen ska för alltid gå 30 steg. Jag bara flyttar 30 steg dit. Men oj, nu smiter den ju. Jag tar och stoppar och tvingar tillbaka skalbaggen. Jag ska testa vad som händer om jag låter den vrida och gå och vrida och gå. Så då tar jag och väljer en rotera. Och så ser jag till att peta in den här före eller efter 30 steg, det kvittar. Och så ser vi vad som händer nu. Yes, jag har programmerat en skalbagge som springer runt och fnattar. Det finns många sätt att lära sig Scratch på. Det finns massor av olika handledningar. Ett bra ställe att börja det är här uppe där det står handledningar. Här är det bara att klicka på det som man känner att man har lust att göra. Så kommer det upp en liten handledning här nere och då är det dels en film som visar och sen går det att stega sig igenom steg för steg för att se vad det är man behöver göra för att kunna göra det som finns i handledningen. Så lycka till med Scratch!